Men är det en variant på en Old Fashion? Det är det. Jag tycker att det är en superkrispig god daiquiri. Skitsamma. Jag kör den här i alla fall. Du har den på dig. Yes. Yes. Nej, det gör jag absolut inte. Limited edition. Jag har fått den från Alfred Cointreau. Nej! Det står som med. Vänta. Men... Ja, kom, nu är det lugnt. Du höll ju fan på att avslöja mig det första du gjorde. Tjabba, Tjena. Fredrik. Vad gör du för något? Jag har gjort en liten alternativ inledning här. Istället för att det är ett glas har du fått en drink idag, Sofie. Gud vad gött, jag är superdrinksugen. Och sen har jag massa grejer framför mig här, fan vad spännande. Ja, det är lite... Här. Yes. Du kan få gissa drinken idag. Det är också en vätska vi ska prata om som är huvudingrediensen här. Det är ju jättemycket av den. Skål. Skål. Tyckte du det var gott? Det är en ganska spritig drink. Ja, men jag gillar lite spritiga saker. Den påminner väldigt mycket om en Old Fashion skulle jag säga. Men är det en variant på en Old Fashion? Det är det. En Old Fashion är ju bourbon, bitters och socker. Och det är egentligen det här också. Det är inte en bourbon, men en annan lagrad alkoholhaltig dryck. Och sen är det en annan typ av sötma. Jag har gjort en Old Fashion på rom, nämligen på Mount Gay, som vi ska prata om idag. Kul! Men vi ska inte prata så mycket om Old Fashion. Så det är egentligen en Old Fashion på Mount Gay. Och istället för vanligt socker så är honung. Och sen bara lite angostura bitter. Och en apelsinzest. Trevligt. Nice. Vad blir det för någonting jag ska göra idag? Jag är taggad. Bra. Som vanligt. Vi ställer bort de här. Skål. Skål. Vad vi ska fokusera på idag i Mount Gay-portföljen är Mount Gay Eclipse. Det är ju en rom. Yes. Den här är en väldigt ung rom. Den har legat på amerikanska ekfat i 2 år. En sak som jag vet, den kommer från Barbados. Det gör den. Jag tycker det känns härligt. Världens äldsta romdestilleri. Med grunder från 1703. Cool. Och här har man då hittat, vi pratade om årtal förut, vad som egentligen hände. Här har vi hittat dokument på att de gjorde rom på den här platsen. Med ingredienser från det här området varav Mount Gay grundades på. Men som jag sa, så anledningen för att vi ska fokusera på Eclipsen idag är för att den är väldigt ung. Ja. Den är bara lagrad i 2 år, amerikanska ekfat. Vilket gör att den är ganska lätt i karaktären. För att vad vi ska göra? Nej. Vi ska göra daiquiris. Det känns också exotiskt. Vi behöver komma in i ett exotiskt mode. Tror att den här exotiska kepsen hjälper till? Eller? Ja, jag vill också ha en. Det passar ändå bra. Ja, men jag har kepshuvud. Jag vet inte om det här var så mycket, vad det blir slaft mer. Skitsamma. Jag kör den här i alla fall. Du har den på dig. Yes. Så att idag kommer du få blanddrinkar. Kul! Jag har redan gjort mitt känner jag. En enkel klassisk daiquiri innehåller ju rom, lime och socker. Men vi har också ett gäng andra ingredienser framför oss här. För att vi ska dels göra en helt vanlig klassisk daiquiri. Och sen ska du få göra smaksatta daiquiris. Yes. Och jag har ingen tanke på hur många vi ska göra. Nej, men inte jag heller. Och vi gillar ju drinkar, så vi kör på. Ja, du får smaksätta tills du känner att du inte kan smaksätta mer. Så om du bara berättar från vänster till höger, vad har du? Från det här hållet. Ja. Hit. Hallonmarmelad, passionsfrukt, jordgubb, lime, ingefära, fläderblomsaft, honung, chili, vattenmelon. Det här är ingen inredning bara så du. Nej, vi har ju för fasen basilika också. Mynta menar jag. Men jag tänkte på en så jävla nice basilikasallad i mitt huvud också. Mycket gott. Med fräscht. melon eller? Ja. Receptet vi kommer gå efter är min personliga favorit. Här får man göra vad man vill. Fan, ta med den här. Och vissa saker är söta här, vissa syra. Vi kommer ha ett grundrecept att jobba ut för. Yes. Okej? Och det kommer vara 5 centiliter rom. Ja. 2 centiliter lime. Alltså en halvpressad lime. Och 1 centiliter socker. Yes. Jag tycker att det är en superkrispig god daiquiri. Det är mycket romkaraktär men ändå en syrlig, nice, härlig smak. Så 5, 2, 1. 5, 2, 1. Exakt. Ska vi börja med en klassisk? Ja. Yes. 5. Limepress, tack. Ja, just det. Och en 1. Ja. Det är jätteviktigt det här faktiskt. Sockerlaget använder det hälften vatten, hälften socker. Ska vi prova då? Ja. Du har gjort mallen, Sofie. Nu lämnar jag det här helt till dig. Go bananas på det som finns, men bete dig. Ja. Daiquiri nummer 2.
Mm. Jag vill ha passion fruit. Is tack. Kan man inte göra så? Jo. Där la de bara en passionfrukt. Ja. Och i Singapore gjorde de också det. Ja, du garnerar med en halv passionsfrukt. Nej, jag älskar det. Det är jättebra. Vi kan ta garnityr i ett annat avsnitt. Jag kände på den passionsfrukten i näsan. Jag är nöjd. Kanske lite mer socker. Ja, det är, som du säger, kanske lite mer socker. Här är ju en sån syra i passionsfrukten. Det är alltid bra att åtanke att passionsfrukt är syrligt, en marmelad är lite sötare. Och då kanske man måste beräkna sockret därefter. Fan, man kan inte hända sådär. Den här gången så kommer jag prova hallonmarmelad och chili. Fan, kan jag inte få upp den här? Det här grejen är ju svårt. Nej, bartender har Det är inte en bartender. Jo, jag är en bartender. Nej. Det här var gott, riktigt nice. Väldigt bra balans. Snyggt. Skål. Yes. Det var daiquiri nummer 3. Låt oss gå till nummer 4. Ja, jag kör jordgubb i den här. Ja, bara. Nej, jag kommer köra jordgubb och mynta. Fan, mynta är gott alltså. Is. Ja. Så det var alltså jordgubb, mynta. Skulle du kalla den för Sofies sommardaiquiri om du hade en egen var? Nej, jag hade kallat den för So Feeling Daiquiri. Jag visste att du skulle göra det. Det gillar du. Ja. Så jävla gott! Daiquiri nummer 1, 2, 3, 5. Den här kommer jag smaksätta med honung och ingefära. Jag tar 2 1,5 centimeters klyftor ingefära. Jag menar alltså 2 halvor av ungefär 1 centimeter tjock ingefära som jag skurit upp. Korrekt. Det är bra. Mycket stiff skulle jag säga. Du behöver inte himla med det. Det var lite skit i daiquiri. Ta ut det. Det var skav från ingefära. Skål. Här är något som har hänt. Ja, Märker du? Precis som du säger, den är stiff. Här är svaret. Så, honungen ligger i botten. Jag tog ju med honung för att vi skulle göra min old fashion variant. Men då hällde du honungen i glaset, eller? Sen rörde jag runt den ganska mycket så den löses upp. Vad man ska göra när man använder honung hemma. Värm på lite tevatten och så tar du 80% honung, 20% tevatten. Då kommer honungen bli mer så här, mer lättjobbad, vilket är perfekt i ett sånt här sammanhang. Du, daiquiri nummer 6. Så. Den här kommer jag att smaksätta med vattenmelon, mynta och jordgubb. Kan inte du fylla på lite? Klart. Tack. Fan. Vad man kan säga här är att det blir ganska mycket och det är ju ganska tydligt att det beror på att vattenmelonen innehåller så mycket vatten. Så vi får se om den är fortfarande väl balanserad eller i alla fall har gått i för mycket vatten i. Jag tror att det kommer att vara supergott. Det är väldigt, väldigt gott. Det är en daiquiri utan dess like. Men det smakar ju inte så mycket alkohol. Så här kan man ju sula i sig några stycken. Jag har en liten bitterhet från myntan och sen på slutet kommer den här vattenmelonen. Känner du dig nöjd så här? Nej, jag har so feeling så jag vill göra fler. Jag känner mig som en bartender. Den här kommer jag smaksätta med hallonmarmelad och mynta. Eller förresten, jag ångrar mig. Jag kör bara hallon i den här. Vild, vågad och jävligt begåvad. Hade du en sån tyg när du var liten eller? Från marknadsståndet. Selångers marknad. Sundsvall. Perfekt ju. Daiquiri nummer 7 är jag på. Och det var bara hallonsmarmelad. Hallonmarmelad. Supergod. Ibland är ju less is more. Det där är också supergott, men det här blir så himla tydligt att här är det hallon. Ja. Tack. Jag förbereder medan du är borta. Jag diskar åt dig. Ja, Ska du fundera på nästa? Jag tror fan att jag kommer köra nu när han är borta. Jag tror faktiskt att jag kommer ta och använda mig av
lite annan sprit också. Så jag kör 10 centiliter Cointreau i den här. Nej, det gör jag absolut inte. 1 centiliter. Vad gör du? En drink. Alltså, jag har tappat det. Jag är borta 1 sekund. Det är mycket vätska igen. Men vad var det för tid då? För jag har freestylat lite. Vad är det? Det är spännande på många sätt. Framförallt en otrolig utspänning. Ja, jag vet. Vad är det vi ska dricka? Jag kommer smaka först. Sen får du smaka och sen kan du gissa. Nej, men det här var Det här var riktigt trevligt. Så fort jag lämnar rummet då blir det något som blir riktigt. Nej, men det här var gott. Du kommer gilla det här. Du kommer också gilla det jättemycket. Jag har gillat allt du har gjort här. Berätta vad du känner. Du sa, du erkänner något av det vart här bak. Och nallat. Och då, annars hade jag gissat på att det är apelsin. Och kolla här bak så det är uteslutande att det är Cointreau i. Jag älskar Cointreau. Det är den här Cointreau med den vanliga etiketten eller? Nej. Jag såg det sen. Ja. Jag såg det sen. Ja. Men vet att det där är faktiskt en gåva från Angers. Exakt. Limited edition. Jag har fått den från Alfred Cointreau. Nej! Det står med Limited edition by Vincent Arès med en konstnär som har gjort med etiketten. Men absolut, innehållet är ju detsamma. Den är öppen nu. Den. Och så här ser den ju då ut. Den där är ju redan öppen, den har vi använt. Ja, men det är bra, det är kul att du unnar oss. Får se om vi får tag i en till sån här. Och så att det inte är något samlarvärde. Sofie, det där var daiquiri nummer, om jag inte minns nummer 8 va? Ja. Vill du göra fler? Nej, men jag känner mig ganska nöjd. Fan, det går inte. Om vi ska summera det här då. Ska vi smaka på dem en sista gång? Allihopa? Yes. Och sen utvärderar vi. Ja. Sofie, om vi börjar från, jag hjälper till med höger och vänster nu, jag vet att det är svårt. Från vänster till höger, vad har vi i glasen? Vi har en klassisk daiquiri. Sen har jag smaksatt resterande med passionsfrukt, hallonchili, jordgubb, mynta, ingefära, honung, jordgubb, vattenmelon, mynta, fläderblomsaft, hallon, Cointreau. Du kan ju öka syra sötma till ungefär 3 centiliter lime, 2 centiliter socker. Vi kan skriva ner lite alternativ här nere. Men jag älskar ju smaken av liksom rom. Det finns ju en sån historia där jag är på fat. Just när jag är 2 år på fat och kommit från Barbados. Jag vill ju ha kvar den här karaktären. Jag vill inte dölja den på något sätt. Så jag vill ha mycket karaktär från spriten. Nej men alltså på riktigt. Gör den här hemma. Det är så enkelt. Det är rom, det är lime och det är sockerlag. Och du kan smaksätta den med i princip vad du vill. Jag har liksom redan lyckats med 8. Ja, nu ska vi försöka knyta upp det här. Sofie, din favorit? Hallon. Va? Du skämtar, det var din också. Ja. Ska tillägga passionsfruktdaiquiri. Skål mina vänner. Vi ses på onsdag. Orkar inte.